Hej, jag heter Sebastian Sundberg och arbetar vid Artdatabanken SLU i Uppsala. Jag vill som julhälsning uppmärksamma granen, som den här tiden på året är en symbol för julen och en del av, och en gammal del ska jag säga, av svensk kultur. Men granen är så mycket mer än värd för julgranspynt. Den är även utmärkt värd för skogens biologiska mångfald. Granen är en favorit hos hundratals härliga svamparter som blodriska, bombmurkla, röd, gul trumpetsvamp och rynkskinn samt åtskilliga spindlingar. Dessutom för ett hundratal skalbaggar som nordlig rödrock, granbock och större barkplattbagge. Men vi får inte glömma bort den sällsynta fridlysta laven Långskägg, som sägs ha inspirerat till det glitter som vi hänger upp i julgranen, i och med att de kan ha flera meter långa bålar som klär gammelgranar. Granen är därmed en exceptionell gynnare av långt mer än 1000 arter och är faktiskt det träslag och den växtart i Sverige som flest arter är beroende av. Så, när du i år tänder ljusen i din gran eller hänger upp färgglada dekorationer, tänk på att hänsyn till värdväxter samt kunskap om var och när de är viktiga är betydelsefulla verktyg för bevarande av en rik natur. God jul önskar vi på Artdatabanken.